Min mobbade tjejen går på gatan hem. Hon blir påhoppad av sina plågor och andar. Och en av dem tvingar henne suga i en slem. Hon tvingar henne att öppna hennes hängselbyxor. Ta av dig dina hängselbyxor. Ta av dig dina hängselbyxor, mobbaffär. Hon går hem och lyssnar på musik som är depressiv. I takten till musiken skär hon sig själv med en kniv. Hon har på sig hängselbyxor och hon är ett mobbaffär. Och jag blir så kåt när jag tänker på henne. Åh, jag vill bara utnyttja henne. Jävla hora. Åh, jävla mobbaffär. Åh, jävla mobbaffär. Och jag vill bara knulla henne. Och jag får ju göra det. För hon älskar att bli tagen i revolver.